Hej och välkomna till det här Blue Boat Clubet. Ja, favorit i repris, men med lite fler tips och tricks tänkte vi. Vi som sitter här idag framför kameran är Rickard och Sofia. Och är utbildningspedagoger på Hands-on Science och Lek och LAR. Vi tänkte att vi ska visa lite tips på övningar. Vi ska berätta lite grann om något som vi tycker är väldigt roligt. Händelsekedja med Blue Boat. Vi kommer att titta på lite tillbehör. Ja, men ganska mycket roligt. Ja. Jag har en hel låda med spännande saker. Och framförallt mycket sånt som man kanske kan knoppa upp själv också, tänker vi. Absolut. Ja. Och sen så tänker vi att vi tar in lite frågor om det finns i slutet av det här webbinariet också. Ja. Ja. Men, och sen har vi någon liten överraskning ja, på slutet. Ja, en liten kanske. Nyhetsteaser tänkte vi. Mm. Mm. Ja. Men då kör vi igång. Och där somnade Blue Boat. Jag tänker att vi går och väcker Blue Boat. Ja, jag gör det. Och hjälp, här var det en låda med roliga saker som vi ska kolla på sen. Precis, Blue Boat hade somnat till lite. Nu ska vi se vilken kamera vi ska vara i här. Hej! Det jag faktiskt har gjort redan, det här är ju Blue Boat, huvudpersonen på dagens webbinar. Och det jag redan hade gjort, det var att jag hade ju faktiskt dragit på det här reglaget som gör att liksom roboten är igång och vaken och också då lyser. Så att har ni en robot som har 3 reglage så betyder det att ni har den lite modernare versionen av Blue Boat. Och vi kommer visa vad liksom det tredje reglaget står för sen lite senare. Men Blue Boat sätts ju alltså på med det här lilla reglaget. Man kan välja om man vill ha ljud eller inte. Det är ju en smaksak. Ja, så att nu kör vi. Lite svårare än så är det inte att liksom komma igång och starta. Vi kan ju börja med att plocka bort de här sakerna som vi ska titta lite närmare på sen. Alla våra spännande tillbehör. Och bara egentligen gå igenom funktionen på robotens rygg. För den är ju väldigt liksom enkel i sin programmering. Det här är ju en robot som passar både från förskolan, kanske 3 år, någonting sånt där. Och sen så skulle jag säga upp till, ja men i alla fall till lågstadiet. Och det är ju för att den har lite finesser. Det finns en, ska vi se, så. Det finns en iPad-funktion eller en app-funktion också. Och därför skulle jag väl kunna säga att roboten också går att använda upp i lågstadiet i alla fall. Men vi ska börja med att titta bara på det här allra enklaste sättet att programmera. Genom knapparna på robotens rygg. Och som ni ser så är det piltangenter. Det är höger, vänster, framåt, bakåt. Och sen är det ett kryss och ett paustecken. Och sen är det ju den här gröna go-knappen. Det första man ska komma ihåg som man alltid ska ha med sig när man programmerar, det är det här lilla krysset. Det betyder liksom radera program. Och då vet jag att om jag hela tiden har det i mig, att jag trycker på krysset liksom när jag börjar med roboten, då vet jag att det finns inget gammalt som ligger här och skräpar. Och då kan jag börja köra min robot eller programmera min robot. Och bara för att visa hur den funkar och hur liksom långt den går på ett steg, så gör jag just så att jag tar ett steg framåt med roboten. Och då trycker jag på framåt tangenten och sen trycker jag på go. Oj, men nu hörde jag något. Eller jag snarare... du hörde ingenting. Ja. Ja. Ja, men du, där är ju egentligen spännande. Ja. Och då är det ju faktiskt så att Blue Boat som heter version 2. Om man tittar på sin Blue Boat så finns det en liten markering precis på baken här. Då har den ett version 2 och det är den nya, men den har 2 stycken äldre motorer. Den Sofia precis testade har fått en uppdatering. Så sen i september förra året så är det en ny version där motorerna låter betydligt mindre. Mm. Jag hoppas att vi kommer höra skillnaden. Vi testar att starta så får vi se. Och då gjorde jag samma sak här att jag raderade och så trycker jag framåt och så vänder vi bort den. Den kommer igång sen. Där. Och så har jag min mikrofon här. Ska vi se då. Och jag tror att ni hör det här släpande ljudet. Precis. Nya Blue Boat, samma sak. Raderar.
otydligare, trevligare. Ja, för oss här inne är det ju en helt annan sak. Och framförallt för oss som har workshops i det här som ibland kan upp till 20 Bluebots att inte höra det här släpljudet. Mm. Den absolut bästa funktionen som jag tror, förhoppningsvis, vi kommer slippa höra att ni också klagar över. Det är att roboten fått något som kallas för push safe. Så förut när man kör den så här så nötte man sönder julhuset på roboten. Nu har den blivit mer stryktålig. Jag ska fortfarande inte uppmana att barnen gör det, men skulle man nu köra den som en bil, vilket man inte gör, ska göra med handen, så har den starka motorer som är motståndskraftiga och som inte går sönder lika lätt, skulle jag säga. Mm. Så det är en liten uppdatering på vår lilla favoritblobot. Absolut, och en ganska trevlig sån. Och om ni hörde skillnad får ni gärna liksom kommentera det i kommentarsfältet också. För det är kul att höra om ni faktiskt också upplever det här som vi gör. Någonting som vi uppskattar verkligen med uppdateringen, eller hur? Verkligen. Mm. Men vi var på det där framåt, att vi hade gått framåt med roboten. Och nu har ju Rickard hållit på och pillat på den här, så då kommer ni ihåg. Det är ett kryss. Och hur långt gick roboten då? Jo, jag vet inte om ni uppmärksammade det, men vi kan testa det igen. Jag trycker på kryss bara för säkerhets skull. Och ett robotsteg är alltså 15 cm. Och då bara för att referera till 15 cm så har Rickard gjort en sån här snygg skylt. Sånt här kan man använda sig av tillsammans med barnen, eleverna. Och det kan man ju framförallt göra om man vill, till exempel vill göra egna mattor eller egna banor. Då vet man ju exakt. Ja, en sån ruta är 15 cm. Men jag har också någonting fiffigt som jag bara ska plocka sär här lite. Som i alla fall många som arbetar på förskolan känner till. Ser ni vad det är? Det är en liten modell större av Magnetiles-brickorna. Ser ni? 15 cm. Funkar också jättebra som mått. Och kanske då den sista. Jag har en liten låda här med massa goodie-grejer. Jag ska leta efter ett litet måttband, tänkte jag. Men det verkar som att det låg längst ner i min låda. Och det jag kan säga då med de här 15 cm är att ni kan ju ha 15 cm utmärkt med att det står 15 gånger 15. För de äldre barnen som börjar jobba med måttenheter så kan det även få in matematiken. Men för de lite yngre barnen som där 15 cm är för diffust så är det fortfarande att betrakta det här som ett steg. Att ett steg, två steg, då blir det matematik fast i stegnivå. Ja. Och det gör ju också att du faktiskt kan jobba med matte med de yngre barnen. Precis. Men med de äldre barnen så är ju ett måttband också ett jättebra sätt att faktiskt få in matematiken när blåbåten ska röra sig. Och det kan man ju tejpa fast på golvet, tänker jag, som ett tips också. Mm. För då har man ju lite, då är det lätt också att mäta och ha det fast där så inte det fladdrar iväg och sådär. Och sen har vi också en tejp, och det var den jag letade efter. En grön liten tejprulle som man faktiskt... Det är samma tejp som den här, bara att det här är modell större. Och här har vi, det här är faktiskt min favorit. En robottejp, eller metertejp tror jag kanske till och med den heter på hemsidan. Och den ser ut så här. Och det är av sån här washi-modell, om det är så att någon av er håller på och är väldigt pysslig, så är det samma sak. Eller egentligen sån som man har när man alltså färgmålar tejp. Väldigt enkelt. Och precis, Rickard tror att vifta med en målare, alltså en sån. Målartejp. Bara det att den här då så fiffigt har meter. Ja, precis som ett måttband. Och den kan du ju då tejpa på golvet. Så. Och så kan man köra roboten och så kan man planera banor utifrån den. Men det var ju bara rakt fram. Och nu tänker jag att jag bara skulle visa. Jag vill bara flika in till Sofia, du pratar hela tiden om golvet och det blir motsägelsefullt för nu står vi vid ett bord. Ja. Men vi har ju ett bord med en liten kant. Mm. Men vi brukar alltid säga att gör det här på golvet. Ja. För en robot är inte tåligare än att vad som annars, är det faller från en hög höjd, så är det alltid risk att det går sönder. Mm. Så golvrobot. Golvrobot eller då robot med en liten, ett bord med en liten kant som det här bordet är. Mm.
Så därför, precis, därför refererar jag till golvet. Och det är ju det vi kallar de här robotarna. Vi kallar ju de här robotarna för just golv. Samlingsordet är ju golvrobot. Därav kommer jag referera till golvet. Men vi hade gått framåt. Men när man gör labyrinter och roliga saker och man kanske har någon matta. Ja, men då vill man ju svänga åt olika håll också. Och då är det en sak som man ska tänka på när man jobbar med Bluebot. Och det är att en sväng är bara en sväng. En sväng är inte sväng och framåt, utan en sväng är en sväng. Jag ska visa hur jag menar. Jag går framåt, precis som jag har gjort innan. Jag svänger. Och ser ni då att den bara rör sig 90 grader. Den gör inget sådana här saker som barnen gärna vill göra. När de har kanske ritat eller mätt upp en bana, då vill de ju gärna att roboten också går. Men det gör den inte, utan viktigt att tänka på det är just att den faktiskt bara svänger 90 grader. Men nu har vi gjort allting steg för steg, sådär, ett, och så har jag tryckt på go när jag sett att jag har kryssat. Men, och det är ju steg framåt, kommandon. Men det man kan göra, det är ju också jobba med sekvenstänk. Alltså att man liksom faktiskt ska skriva ett litet kort program. Och om vi då tänker att jag ska ta mig ungefär hit då. Jag mäter ut en liten prick där. Ja, då kan jag ju tänka, tror man att roboten kanske 15, ja det är ungefär 2 steg. Och sen ska den ju svänga vänster. Och sen måste jag ju också lägga till det där steget för att den ska ta sig bort till tejpen. Så att, ja, 2, fram, en sväng vänster och sen komma ihåg att också köra sista steget framåt. Och då trycker jag på go och då kommer ju roboten att köra hela programmet. En. Ni ser också att roboten blinkar till och då betyder det att då liksom läser den kommandot. Och det var ju nästan helt perfekt. Och roboten kan lagra upp till 200 kommandon. Och där är det ju Bebot vi visar nu. Men nej, vi visar Bluebot. Bluebot visar vi. Men Bebot som då också finns, den har exakt samma funktion, samma lagringsfunktion. Den stora skillnaden på Bebot och Bluebot är ju att du inte kan koppla en Bebot till en lärplatta. Så Bluebot funkar att koppla till en app, men Bebot är helt analog. Och vi väljer att fortsätta med kompisen Bluebot. Så vi ville bara göra en jämförelse på Bebot och Bluebot också. Och här har vi ju då Bebot som är den första och därför det här med bi. Många har sagt att vi har det där biet på förskolan och skolan. Så då är referensen är ju att den faktiskt är ett bi. Och Blue är ju referensen då att den lyser blått eller är blå. Den och är jag brukar också säga att den går att ansluta via Bluetooth till en lärplatta. Så himla käckt. Men det var ju bara det här superenkla, korta. Så här funkar kommandon, så här funkar ett litet kort program. Och då undrar ni också, men hon har inte pratat om den sista knappen. Nej, jag nämner det väldigt kort. Det här är en pausknapp. Så att pausknappen kan jag använda om jag vill lägga in en paus i ett program. Om jag till exempel hade velat att roboten skulle ha stannat till en stund här innan den gick fram. För att jag kanske hade ritat någonting här på mattan eller någonting. Eller man kanske vill plocka med sig någonting eller så. Då kan jag stoppa in den här lilla pausknappen. Och då pausar den några sekunder innan den kör vidare igen. Så det är egentligen bara vad den där lilla enkla pausknappen betyder. Så, ja. Men det var egentligen det enkla sättet att programmera roboten på ryggen. Men, ja. Det är ju så att jag har ju samlat massa roligt och inspirerande. Och tipsmaterial. Ja, precis. Ska vi köra det, eller? Ja, ska vi börja med en händelsekedja, kanske? Ja. Och det här är något jag brukar lite göra när vi har workshop. Då brukar vi tänka att Bluebot, och det ni kanske märker nu, vi har inga mattor. Nej. För vi har på något sätt valt att mattor känner många till. Mm. Och man kanske vill ha inspiration på, vad gör vi sen? Så utgångspunkten är utan mattor idag. Ja. Händelsekedja så brukar vi ofta säga att det ska starta med någonting och så vill vi att det ska avslutas med en Big Bang. Mm. Med Big Bang så menar jag att någonting kan rasa, någonting kan rivas, eller kör in i något eller ska på
på något sätt avsluta så att det blir en anspänning. Så att barnen som gör det här sitter och väntar på att ja, vi har kommit i mål. Kör man från punkt A till punkt B så är det, ja, den går på mattan och sen så når den punkt B. Men har man något som avslutar som man, oh, nej vi lyckades inte, ja, då vill man ju börja om och testa på nytt. Så jag tänkte vi testar en sån händelsekedja. Det tycker jag. Och ska vi ta fram något av de första tillbehören kanske? Ja. Ska vi ta fram en liten skyffel? Det som du har bakom jag. Det. Ja. Och då brukar jag säga att man ska börja med att hämta något som man ska putta till exempel. Då har jag massa roliga grejer här. Ja men kul. Och vi har ju faktiskt ett litet hus också som man skulle kunna ha en till. Och när man har det här med att du får en uppgift, att någonting ska, det ska finnas en uppgift, då kan du faktiskt få barn att vilja testa och hela tiden lyckas man inte så vill de pröva om. Jag tror de samlar kottar. Ja, men det blir bra. Vet du, jag har också svamp, det tänker jag. Det är ju många som håller på att plocka svamp nu. Ja. Ska vi se, jag tror i alla fall, jo, här har jag några svampar också. Cool. Ja, men det är jättebra. Kanske i och för sig inte den svampen som du ska plocka. Ja, topp. Och då tänker jag att då kan vi faktiskt också göra så att vi sprider ut de här lite grann. Och sen så kan man ju faktiskt då ge uppdrag till barnen att de ska samla olika mängder kottar. Mm. Kanske en kotte räcker. Mm. Och ett tips jag vill ge, som vi vuxna många gånger tänker, är att barnen ska klara allt i ett svep. Och här har vi något som kallas för arbetsminne. Och jag lovar er att vi, precis som barnen, vi har inte så himlans mycket arbetsminne. Att komma ihåg 10 kommandon och försöka få det att funka kan vara rätt svårt. Kan vara ganska knepigt. Men att hämta en kotte och svänga. Och sen när man har hämtat den fortsätter man att ta den rakt. Och sen ska man svänga och in där. Bryt ner det i små steg istället. Mm. 3 kommandon, 3 kommandon, 3 kommandon. Och varje gång så raderar ni. Mm. Är mitt tips. Mm. Men jag tänker att du får välja om du vill ha en eller flera kottar. Som ska in i huset kanske. Alltså jag tänker, tänk om vi kan få in båda de där två kottarna. Oh, bra. Mm. Mm. Tror du på det? Det tror jag blir bra. Och här har man ju olika sätt att jobba. Som sagt, man kan göra en kotte. Och så raderar man, hämtar man nästa kotte. Mm. Och så vidare. Men ja, jag tänker valet är fritt. Mm. Jag tror att jag ska göra enkelt för mig. Ja. Och gå och hämta den kotten först. Ja. Men det jag också vill att du gör är att du förklarar. För många gånger glömmer vi att använda språkutvecklande aktiviteter när vi jobbar med blåbott. Var är kotten nu? Framför. Mm. Mm. Att barnen får beskriva lägesbegrepp. Att jag som pedagog ställer fråga till barnen. Yes. Mm. Så nu ska jag hämta kotten som är framför mig. Då. Ja, jättebra. Mm. Och då tar jag ett steg framåt. Jag tror att det räcker. Ja. Och så trycker jag på go. Yes. Kolla, perfekt. Mm. Nu ska du få med dig kotten. Mm. Och då återigen så kommer jag att säga att klurigt. Höger vänster kan vara väldigt diffust. Mm. Gärna att man då säger att den ska svänga och kanske peka åt vilket håll man vill. För att förklara hur de gör, precis som kanske matematik och övningar i de högre årskurserna, vill man gärna att man förklarar hur man räknar ut. Mm. Samma sak här, problemlösning, beskriv. Mm. Och då behöver jag ju nu tänka att nu ligger ju det här gamla programmet, det här steget. Så då måste jag ju radera igen. Stämmer. Och så tänker jag att nu ska jag göra det här i ett svep. Mm. Så nu ska jag gå ett steg framåt. Och sen ska jag svänga. Yeah. Och sen ska jag gå 1, 2, 3. Ja, vi testar. 1, 2, 3. Och så go. Och nu har du en kotte. Om du får mer än andra, hur många kottar har du då? Åh, nej. Nu har jag ingen kotte. Noll kottar! Och här kommer vi ju direkt till en sån grej att det här lilla skalet som är jättefint och fiffigt har ju en begränsning. Ja. Hur skulle vi kunna lösa det på ett bra sätt? Vi kan göra vårt eget skal. Ja. Eller rättare sagt, vi kan göra vår egen skyfflare. För den här skyffeln, vad den gör nu, det är ju att, såg ni det? Att den lämnar ju också en liten lucka där. Mm, kan fastna under. Mm, precis. Och de här gafflarna. Det är väldigt korta. Ja. Vårt favoritverktyg är ju glasspinnar. Stora som små, färgade eller ofärgade. Eller varför inte måla eller rita på dem? Ja. Tejp, gärna sån tejp som går lätt att ta bort. Och maskeringstejpen är ju perfekt. Bara man inte tejpar på själva understa delen där hjulen sitter. Nej, precis. Jag tror att jag klarar mig här. Och det här är också ett perfekt sätt att samarbeta. Att
Mm. Det är två som hjälps åt att hålla. Du får ta ner den lite, tror jag. Där. Så. Jag ska sätta en liten tejp till. Så, vi vill ha en rätt. Då kan man nästan tejpa. Precis som du gör där. Bara man kommer åt knapparna. Hade vi varit tv-kockare hade vi förberett det här redan. Ja, men precis. Och så. Det vi fått nu är plötsligt, det är att vi fått ett större utrymme, för skiffen var ju begränsad här. Så vi kan även samla upp i de här liksom rundningarna på blåbottnen. Mm. Tror du att det där funkar? Ja. Då ska vi bara, då ska vi utgå från samma, flytta tillbaka den. Och det här är ju återigen att hela tiden ompröva och pröva. Det är ju det programmering går ut på. Att lyckas man inte första gången, gör om programmet och testa på nytt. Ja. Nu kanske du kommer ihåg ditt förra program, så du kanske till och med får med allt i ett svep. Kanske. Ska vi testa? Ja. Vi börjar med att radera. Vi går framåt. Då får jag med mig den. Så går jag ett framåt till. Sen svänger jag. Mm. Och sen går jag en, två, tre framåt. Ja. Och så go. Japp. Och så vill jag att du räknar hur många kottar varje gång du får med. Så plussar du på hur många kottar du har samlat in. Om vi nu samlar in någon den här gången. Det får vi se. Får vi med oss den? Åh, yes! Nu fuskar vi lite. Nu fuskar vi. Och hur många fick du med dig nu? Två. Åh nej, nästan. Men så gott som. Så gott som. Och här skulle vi istället för huset kunna byggt ett kapplatorn. Precis. Som den rev. Mm. Och då blev vi anspänningen att den river inte. Hur löser vi det? Och så skulle man få bygga om konstruktionen. Men att göra den här typen av aktivitet med barnen och utgå från deras lek. Mm. Kanske i byggrummet. Det kanske är i ateljén. Att utgå från det de redan gör. Och gör ju att de är engagerade i det från början. Men att vi som pedagoger ger dem uppgifter. Och hela tiden ber dem sätta ord på det som sker. Ja. För att träna begrepp. Rumsuppfattning och hela tiden språkutvecklande aktiviteter. Och här blir det ju extremt mycket problemlösning. Alltså jättemycket. För jag har nu också satt, tror jag, de här pinnarna lite på olika höjd. Ja. Så det behöver man kanske liksom justera. Precis. Eller kanske till och med behöver bygga på två pinnar för att det var objektet. Yeah. Eller på två på höjden. Precis. Så det här är ju ett väldigt bra. Man kanske har hört det här stämbegreppet som man pratar om. Där STEM står för olika ämnen. Science, Technology, Engineering, Arts and Math. Alla de ämnena får man in under det här STEM-begreppet. Och det här är ju precis vad STEM är. Att man testar, prövar, man slänger in olika ämnen. Som du sa, man kanske vill måla. Ja, men då får du in art. Så du kanske vill göra något snyggt. Det kanske är tävling i snyggaste. Precis. Sån här robotfångare. Och där får vi visa hacket också. Är det så att man inte har det här att man, det är för abstrakt och inte ha en väg. Mm. Då är ju magnetizern eller de här brickorna perfekta. För då kan du faktiskt bygga din egen lilla karta. Ja, eller. Eller med tejpen. Eller, vi ska se att man tar tejpen till hjälp. Ja, vi har den här vägtejpen som också är perfekt passform. Precis, så. Som också är lätt att få bort, lämnar inga märken. Ja, eller. Ja. Så, bara för ett lättare då följa. Så det här med matte tycker jag är en jättebra start. Det är enkelt att få fram, kräver inte så mycket förberedelser. Men vill man liksom komma vidare så är det här jättebra verktyg att också ha i sin låda. Eller vad det nu är. Ja. Precis. Man kanske har en tips är ju att ha en, nu hade jag inte med mig den. Men de här varukorgarna. Ja, eller en låda. Här har vi till exempel en konstruktionslåda som man kan ha till olika blåbottaktiviteter. Mm. Och kan man lägga i tejpen och sånt. Så du vet barnen att det här funkar jättebra till att bygga banor med. Får jag tipsa om det där då? Ja. Mm. Jag vet att det vi kan ta ut några bara. Yep. Jag vet nämligen, för jag fick höra det av en pedagog som jobbade mycket med de här grejerna som jag har bakom mig. Kappla stavar. Och då bygger man ju, det har ni kanske börjat med, byggt banor med kappla stavar. Problemet lite med kaplastavar och blåbott, det är ju att det går så otroligt lätt att rasa kaplastavarna. Och så har barnen lagt liksom nästan timmar på att bygga coola labyrinter. Och så hinner inte roboten mer än att börja köra. Och så är det nästan som ett domino och allting bara faller ner. Då vill jag tipsa om ett annat himla fiffigt byggmaterial. Jag egentligen skulle kunna tipsa om två byggmaterial. Det ena är Duplo. Mm, att sätta ihop Legot, ja. Precis. Eller ett byggmaterial som också då är en träkloss. Men de här träklossarna. Magnetiska. Så de kommer inte att välta när Bluebot kör. Och även om Bluebot puttar lite
så kommer labyrinten vara intakt. Det är lättare att återställa. Ja. Väldigt, väldigt fiffigt. Och de är magnetiska på olika håll, så precis, de passar liksom. Så det blir också lite testa sig fram, precis, vilket håll är magnetiskt på. Och då fick du in helt plötsligt ett till ämne, va? Ja, precis. Fysik. Så att, ja, mina favoriter. Ja, jättebra förslag. Mm. Jag har faktiskt en sån klossfavorit till. Jag ska ta upp den här, apropå magnetiskt. Ser du de här klossarna? Som jag nu faktiskt måste erkänna att jag inte kan namnet på. Men det kan ju vara någon annan som kan det. Det är ju magnetiska kuber. Ja. Och de finns, vet jag, i lite olika utförande. Men det är samma sak här. Och Rickard var inne på det här med att riva saker också. Ja, få något att välta. Precis. Bygger du tillräckligt högt så blir den ostabil. Och puttar då så kommer pang. Precis. Och det var ju det händelsekedjan lite jag byggde på. Att vi startar med att någonting ska inhämtas, puttas eller dras. Och så ska vi komma till ett mål. Antingen in i något eller att vi river något. Och då har vi på något sätt skapat den här händelsekedjan. Där vi kan ha ett barn men även en hel grupp som samarbetar kan lösa en uppgift. Och här tänker jag också på att man kunde visa på ett sätt att faktiskt göra en, nu vart en ganska hög tunnel. Ja. Men här har ni också en tunnel. Variant. Och sen liksom en väg eller en labyrintvariant. Och de här funkar ju jättebra att köra så här med. Och som ni märker nu, vi värnar gärna om en samlingsplats. Vi kallar det ateljé, digital ateljé, makerspace, studio, vad det nu kan vara, byggrum. Men där materialet, det finns återbruksmaterial, byggmaterial, papper, penna, målarfärg och kanske då också robotar. Att kunna ha det här samlat antingen mobil på en vagn eller på en hylla eller kanske till och med ha ett dedikerat rum för här. Så att barnens kreativitet inte tar stopp av att materialet inte finns. Utan ha en idé så ska jag försöka få den att bli förverkligad. Speciellt när det är sån här robotprogrammering. Det kan vara superkul. Ja, jag har ett tips också. Du var ju inne på det här med att det kan vara svårt med arbetsminnet och komma ihåg. Klurigt så. Och framförallt för om man vill börja med Bluebot redan för de allra yngsta barnen. Kanske till och med så här, ja, men typ 2-3-åringar. Att man får börja nosa lite på det här med, ja, men, i alla fall programmering, kod, digitalt tänkande och så vidare. Då finns det kort. Och de här är jag nästan 100% säker på att de finns på HOS hemsida under Bluebot. Nej, material tror jag. Material. Övriga övningar. Nej, jag är inte inne på hospedagogen nu. Nej. Jag är inne på vår hemsida. Ja. För där finns det en Bluebot-sida. Och under den Bluebot-sidan så finns det tidigare labb. Det här labbet kommer läggas upp där. Och det finns också material för utskrift. Just det. Och är det så att de inte ligger där nu, det har vi våran kompis som sitter bakom spakarna, Sandra. Hon kommer titta på det direkt. Och är det inte så att de ligger där så kommer vi lägga upp dem. Och då är det enkla utskriftbara pilar. Som ni helt enkelt laminerar skulle jag vilja föreslå. Ja, exakt. Att de är hållbara. Så vi har laminerat dem. Vi har laminerat dem men de är utskrivna bara helt rakt. Och här har ni precis det här som jag har hållit på med hela tiden. Framåt, framåt. Sväng. Och framåt. Och det här kan man, nu kan man också tänka på två olika sätt när man använder sig av de här korten. Och det är att antingen lägger man dem precis så här som de är nu. Det här är liksom en sekvens. Men det kan fortfarande kännas abstrakt för barnen. För att vad då sväng och så fram? För att det ska bli enklare för de allra yngsta. Så här skulle jag göra för så här ser ett program ut i en dator. Så kanske man behöver göra så här. Eller i den riktningen som Bluebot är. Och där har vi också för att hjälpa till. Många gånger när man kanske har en synnedsättning eller något, så är framåt i den riktningen som det objektet som rör sig. Precis. Inte framåt ifrån där man sitter. Och det kan vara lite klurigt och knepigt liksom, och svårt att förstå det här med framåt och riktning och så vidare. Precis. Och då är ju det här himla fiffigt. Ja. Så att de här, det här är också ett sånt supertips kommer ligga på hemsidan om de inte redan gör. De gör det. Snyggt. Det fick vi liksom. Härligt. Ja, får jag ge till tips? Ja, men gör det. Ja, jag har en jätterolig övning. Så jag vet att många barn gillar djur, eller hur? Jag älskar ju djur. Och då vill jag tillbaka till den. Nu använder jag den här skiffen. Gör det. För att jag hade ju demonterat den andra. Och då är det så här. Jag kan ju ha de här svamparna. Det kan ju vara lite så här farliga grejer. För jag har massa djur. Och de här djuren,
De har smitit från sot. Ja, men gud, här kan man ju storytelling också. Ja, men jag vet, och det är det, precis det här. Ah. Jag har en bläckfiskare. Den har smitit. Mm. Jag har också en kanin. Den har också smitit. Och jag har alltså ett marsvin. Oj, oj, oj. Det har smitit. Ja, se. Och vi har två kaniner. Vi har lite många kaniner och en sköldpadda. Så alla de här djuren, de är... Oj, oj, oj. De har smitit från sot. Och då har, ni hör ju här hur mycket storytelling det kan bli. Man kan ju prata om vilka djur bor på ett zoo. Ja, men de här kaniner kanske inte bor på zoo. Men de kanske har smitit från någon bondgård och så. Och här har ni läskiga, farliga svampar. Mm. Som Bluebot, han tål inte dem. Nej, måste undvika dem. Precis. Men Bluebot måste ändå plocka upp bläckfisken. Sköldpadda. Sköldpadda nere. Marsvinen och kaninerna. Ja. Och sen kan man ju göra det här superknepigt. Så man kanske säger så här, ja men kanske är en varg här. Då kan ju inte vargen och kaninen kan ju inte plockas upp samtidigt och så vidare. Så det här är, och sen ska de ju tillbaks. Ja, och det är ju hus som är tillbehör nu till Bluebot. Bluebot-hus. Bluebot-hus. Och även den här tycker jag är lite kul. Det här är ju som upplagt för fantasi. Precis, bilten måste genom... Till vara biltvätten, eller så kanske det är så att de blir jättesmutsiga när de rymde. Ja, ah, så kan det vara. Så man kan ju... måste in där innan. Ja. Mm. Gud, vad här. Det här blir ju knepigt, hörni. Det blir lite samma sväng nu, men bara för att ni ska få igång er liksom, fantasi, tänker jag. Så att programmeringen blir lite densamma. För jag måste ju fortfarande in här och plocka de här djuren. Då gör jag det. Kanske går till och med tre steg. Så jag plockar med mig. Tror ni jag får med mig? Ja, titta här. Och nu ska vi se. Ja då, jag klarade. Och här kan man ju lägga in ett villkor att om man åker på en svamp, ja då får man bort ett djur. Mm, så kan man och så ha. Kan man säga hur många djur kommer in med i huset. Precis. Så kan man ju bygga på och göra svårighetsgraderna och göra lite mer likt som ett spel. Mm. Och det är många som pratar om just det begreppet också som heter gamification. Liksom. Ja. Hur kan någonting bli lite så här roligt spel? Ja. Och barnen älskar ju att spela spel, så att det här blir ju, det blir verkligen en add-on. Och barnen kommer ju komma på själva, ja men kottarna, de kommer vara 5 poäng. Och ja, vill man då verkligen att, vi har ju barn som säger, det får inte bli fel. Nej. Då kan man ju faktiskt lägga in den här och låta barnen mäta så att det blir rätt. Och jag brukar säga så här, tänk inte som en vuxen, tänk som ett barn. Då kanske man måste flytta lite på grejer ibland för att det ska bli rätt. Precis. Så det går ju att modifiera, men att ha en sån här måttenhet kan ju faktiskt också hjälpa att mäta ut. Mm. Så det är tips också. Ett tips. Jag tycker vi behöver, ni fattar liksom grejen. Vi behöver inte gå vidare i programmeringen, utan nu har vi fångat in alla våra kompisar här så. Och de har tvättats och de har kommit tillbaka in där igen. Men du, jag tänkte, vi har ju den här skiffen och bakom den finns det ett till sånt tillbehör. Ja, ska vi kolla på det. Jag tänkte jag skulle ge dig en utmaning, Sofia. Oj, det låter. Och det här kanske är från lite äldre barnen. Man har börjat med bokstäver. Man kanske börjar med begynnelsebokstaven i sitt namn eller tvåstavigt ord eller trestavigt ord. Och Bluebotten har ju då en pennhållare som gör att den kan rita. Man kan rita former, man kan rita mönster, men man kan också rita bokstäver. Så jag tänkte att du ska få rita men den kanske enklaste bokstaven. Ja, ett stort I. Okay. Och då tar vi en grå penna. Och här behöver ni inte tänka att ni ska ha en specialpenna, utan hitta en penna som passar i den här hållarens cylinder. Mm. Då har vi en penna som gör det här. Och sen ska den vara helst en tuschpenna tycker vi, för blyertsen blir inte riktigt att den trycker ner av sig själv. Så bokstaven I. Okej, okay, jag raderar, ni kommer ihåg, bra. Eller hur? Och varför så att den var enklast då? För att, I. Ja, varför är den enklast då? För då kan jag bara göra framåt 2 gånger. Perfekt. Nu kommer jag inte ihåg om jag raderade det. Då gör det igen. Där, perfekt. Snyggt. Oj. Snyggt, Iva. Ja. Om du vänder pappret då. Ja. Och sen så ger det kanske den svåraste utmaningen. Det svåraste inte, men den är relativt svårt. Bokstaven S. S som i Sofia. S som i sol, så då skulle barnen kunna rita också vad just det är för något. Sandra. Sandra. Och då får man in begrepp, de behöver inte skriva dem, men de kan ljuda orden tillsammans i samlingen eller liknande. Mm. Eller så kan man ha, kolla vad jag har bara för att du sa så. Ah, olika ljud. Jag har ljudkort och stav, såna här
här också. Då kan man lägga ut olika kort och säga, precis. Hittar ni något som börjar med bokstaven S? Man hittar inte S just. Så återigen, jag, som vi alltid brukar säga, jobba inte bara med programmering. Få in alla andra de här förmågorna och färdigheterna som vi vardagligen övar i skolan och förskolan. Få in det även i programmeringsövningen. Språkutveckling, matematiska begrepp. Träna olika ord och bokstäver. Mm-hmm. Men ett S då, då ser vi hur den ser ut. Kan man ju spåra S:et först så att man vet på ett ungefär. Och då ser vi första där. Ja. Oj. S, hur ska jag göra det? Jag måste få testa lite. Ja, men gör det. Och så få kommandon som möjligt, tänker jag. Oj, nu lutar den nästan på bordet. Mm. Oj, nej, det där var ju inget S. Nej. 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 Och hur ser första delen av S:et ut? Så. Som, och vilken form är det som då? En båge, ja, kanske. Båge eller en halvcirkel. Mm. Ska jag göra... Ja, testa. Ja. Bara första delen av S:et. Ja. Ja, testa. Ja, men det ser ut som en bra början, eller hur? Ja. Får jag lyfta på den? Får jag flytta den? Ja, det sa jag ingenting om. Då tänker jag ju så här nu. Ser ni? Ser ni hur jag tänker? Det här är ju en halv cirkel också, eller hur? Just det. Mm. Jag måste kolla om jag raderar det, jag minns inte. Men snyggt. Ja, men kolla! Lyfter på nu så har du ett S. Och det här är en jätterolig övning. Jag gör den väldigt ofta på workshop. Där frågan om, får jag lyfta på den? Kommer. Och du brukar säga, självklart. Så länge inte jag har sagt att du inte får lyfta på den. Och då brukar jag ofta också säga, tänk inte som en vuxen, tänk som ett barn. För barnen skulle utan tvekan lyfta eller flytta på den. För att göra det här hacket. Mm. Och jobbar man själv så kanske man behöver stöttning av vuxen. Men det här är en perfekt gruppuppgift. Att barnen får jobba i en grupp. Mm. Och även ni vuxna, utmana era kollegor på ett APT i det här. För den är lite klurig och den lite är rolig. Väldigt klurig och den är väldigt rolig faktiskt. Och det kan bli jätteroligt. Och sen kan man ju ha så här, har man ett APT eller någon kväll, något kvällsmöte, då kan man ju faktiskt göra lite av en tävling. Ja. Men jag vet också att många av er har ju faktiskt frågat, och vad ska man ha 3D-skrivare till? Mm. Och här har vi ju massa goda vänner runt om som har gjort massa häftiga projekt. Men jag tänkte, här är en av våra små 3D-skrivare. Och det vi har skrivit ut här, ja men det är en pennhållare. Och jag tänker om vi tar och byter bort den visar på den här. Så det som det egentligen är en cylinderform som pennan får plats i. Det är en liten hål här. Och så är det en liten hållare. Som faktiskt då jackar i jättefint i Bluebottens dragkrok här. Helt plötsligt har du då en pennhållare. Fast då är det bak till. Och precis på samma sätt. Och här vet jag ju till exempel att Quasar Makerspace. Mm. De har gjort 3 stycken pennhållare som sitter ihop. Oj, nu åkte inte den riktigt ner. Nej, det var inte. Det kanske var lite för tjockt. Ja, men där. Pennan. Nu tror jag. Ja, precis. Det kanske var. Japp. Och där får man ju hitta. Kan vi göra sådär. Ja, den var lite för tjock penna. Den var lite för tjock penna. Jag skulle ha haft den tunnare blyerts. Men det som är grejen här då, att här kan man ju faktiskt då i det här CAD-programmet, om man har någon som är duktig, rita fler pennhållare. Och jag vet ju att det här finns ju att tillgå på internet. Så du behöver inte vara någon expert på att rita, utan här finns det att ladda ner och skriva ut. Men det är bara tips på hur man faktiskt kan skapa sina egna grejer till sina, till exempel robotar eller vad det kan vara. Och de här tar ungefär 9 minuter att skriva ut. Den tar exakt 29 minuter. Mm. För det vet jag eftersom jag skriver ut dem. Ja. Så det tar inte så jättelång tid. Men det kan vara en rolig grej. Och det kan ju vara roligt för barnen att under de där 29 minuterna och se den där växa fram. Men som sagt, alla har inte tillgång till en 3D-skrivare. Och då funkar ju också absolut. Tejp jättebra. Tejpa fast pennan. Ja, såklart. Funkar hur bra som helst. Men vi vill ju visa alla olika. Har du fått någon spännande fråga? Ja, underbart om ni går igenom Bluebots blåtandsfunktioner. Och då tänker jag att vi kanske ska visa de två första. Först sensorn under, som är en IR-funktion. Och sen kopplar vi ihop den till en lärplatta och visar appen i alla fall. Yes! Jag ska bara se om jag hade något mer i min låda innan vi går vidare med det. Ja. Bara för att tipsa lite. Ja. Jag har egentligen två
två saker på temat, vi var inne lite på det här med språk. Ja. För vi hade fått lite sådana frågor, hur man kan jobba språkmedvetet. Och då skulle jag ju tipsa om rim och ramsor. Rim är ju något som man jobbar mycket med. Och här har ni just det, rimord. Vi har Lotta och en åtta till exempel. Vi hade inget som rimmar på katt. Så det här var nog bara en liten variant av det. Men Lotta, dock en Lotta och en åtta. Vi säger då att vi hade spis och en gris till exempel. Eller katt och en hatt. Ja, ni kan ju det här med rim. Och då kan man ju faktiskt lägga ut korten bara. Man kan ju ha en av de här enkla plastmattorna om man vill lägga över. Man kan sätta lite dubbelhäftande tejp. Man kan också göra så här för att göra det mer konkret. Ja, man kan ju rita direkt på också om man vill. Så kan man hjälpa barnen med att göra rutor. Så då kan man ju skapa egna mattor på ett enkelt sätt också. Mm. Sen kan man ju också göra så här. Gå till rutan där någonting börjar på bokstaven K, till exempel. Ja, men då ska ju roboten... Och det här, nu blev det ju... Det här var jätteroligt. För nu måste jag ju vända på roboten. Svänga. Svänga en gång till. Ska vi se var vi hamnar då? Nej, nu svängde jag en gång för mycket. Mm. Och sen svänger jag... Och så gick jag till katten. Härligt. Så det är ett tips. Och sådana här kort kan man ju skapa själv, skriva ut, hitta var som helst, bilder. Alltså bilder i sig. Och där kan man ju hitta på allt möjligt när det är kopplat till bilder. Någonting som börjar på ljudet, på första bokstavsljudet, sista bokstavsljudet. Någonting som hör ihop. Gå till någonting som inte, alltså man tittar på de här, finns det någonting som inte passar ihop? Jag nu har en liten salig blandning av grejer här. Men det går ju att hitta på massa olika sätt att liksom plocka bort bilder och då på så sätt också tar man Bluebot dit. Jag vet också att många jobbar mycket med sagor. Så då hade jag med mig det här lilla sagosättet. Och här kan man ju med hjälp av Bluebot berätta sagan om Bockarna Bruse. Och antingen kan man ju då placera ut de här. Så här. Och så berättar man sagan. Eller så kanske Bluebot, precis ni har ju sett hur jag har gjort tidigare med skyffen. Man kanske samlar in de olika bockarna, allt utifrån när man berättar sagan. Eller så är det Bluebot som berättar sagan genom att han bara går till de olika. Han går till bron, går till trollet. Eller så kanske man vill använda en liten vagn, och det här kan man använda en sån här klassisk Duplo-vagn. För det är samma mått på hålet och på kroken. Eller så kan man använda den här lilla Bluebot-vagnen som man kan köpa. Och då kanske man samlar in. Får se om ni ser. Kanske man kan samla in bockarna på vägen. Eller så samlar man in trollet. Som, det var det som var liksom det sista i sagan. Så det var lite kopplat till det här med saga, storytelling, svenska, språkutvecklande övningar. Tillsammans med programmering. Som man kanske inte tänker på i allra första hand. Och sen hade jag en sista grej. Innan Rickard ska gå igenom det här med hur robotarna kan prata med varandra. Och det är att man faktiskt kan... Och där kan man ju använda vilket memory som helst. Gammalt memory. Men här egentligen bara helt vanlig memory. Ni vet hur man spelar det klassiska memory-spelet. Men... Då har jag en Bluebot och så har min kompis Rickard en Bluebot. Och istället för att jag då liksom klassiskt vänder så är det Bluebot som går till de olika brickorna. Precis. Och så vänder man och så blev det en rolig lek. Och här behöver man jobba med några speciella ljud eller språk. Ord, ja, då kan man faktiskt använda sig av den här. För här kan ni träna både på tecken och på hur man uttalar ljuden. Och köra memory, för det finns två varje i det lilla kortspelet. Ja, ska vi ta ska vi lämna ämnet svenska då, eller språkutveckling? Ja,
Och så tar vi och gör lite... Och så städar lite... jag lite, ja, precis. Dig. Och då kan väl jag börja med en fråga om blåtandsfunktionen. Och då är det ju appen som finns till Bluebot. Och det finns faktiskt två appar till Bluebot. En app som jag skulle säga är den första appen man kanske startar med. Där det är enkel programmering. Och sen har du en app som kanske de lite äldre barnen och kanske med fördel i skolan kan nyttja. Där det är blockprogrammering men även då text i blocken. Men jag tänkte börja med den första som heter Bluebot. Och appen heter då Bluebot. Och jag kan börja med att bara visa hur själva Bluebot-appen ser ut. Så på App Store ser då appen ut så här. Jag tror min kollega Sandra visar. Hur iPadsen ser ut. Och då har du en app som heter Bluebot. Och när jag öppnar den, nu har jag laddat ner den redan, så kommer den då att be mig att trycka på start. Och här letar den efter samtliga mina Bluebots. Och just nu har jag ju bara en Bluebot påslagen. Men skulle jag ha 6 Bluebot eller 2 Bluebot så skulle alla dyka upp och de skulle heta Bluebot. Och det här är ju ett krux. Mm. Och nu tror inte jag vi ska kika på vår gamla Bluebot. Se ifall vi har gjort det hacket som vi vill tipsa om. Ja, det har vi. Så i Bluebot-appen ska jag strax visa, kan man döpa dem? Så det vi har gjort är att vi har gjort en liten dynamotejp. Och så har vi satt namnet på. Så den här heter Alice. Så om vi går tillbaka till appen. Och så tar jag och trycker på refresh. Så kommer Alice och Bluebot dyka upp. Och då vet jag ju att ska jag ansluta till Alice så är det Alice. Men jag vill ansluta till den som heter Bluebot. Och då är det bara två val. Och då vet jag att det är rätt Bluebot. Mm. Och då connectar jag till den. Och här kan jag då välja faktiskt att då döpa om den. Och då kan man ju hitta på kanske då ett tema. Mm. Sagotema eller liknande. Eller namngivningsceremoni. Man kan ge tips. Kan man bara en Bluebot på sin förskola. Så kan man liksom komma överens om ett namn. Det är Lotta. Bibi. Bibi vill du ha. Mm. Alltså jag tänker på så här Bibi Blue. Mm. Jag var lite inne på det där. Så. Mm. Och nästa gång jag söker efter den här så kommer då Bibi att dyka upp. Och då är ju tips att sätta då en tejp under som också då står Bibi. Bibi. Ja. Mm. Så, då är jag connectad till den. Och då har jag tre lägen. Det första läget är controller mode. Och då är det egentligen som så att när jag trycker på Bluebotens knappar. Och då kan min kollega Sandra visa på bordet här. Så visar jag er lättare. Så. Så när jag trycker på Bluebotens knappar här, då funkar den inte längre. För nu ser ni att den lyser blått. För att den är kopplad med blåtand till den här plattan. Och då kan jag bara styra den på min lärplatta. Så trycker jag på knappen här, så går den framåt. Och då ser ni att den animerar sig som framåt på lärplattan. Men den går också ett steg framåt. Så kan den gå bakåt, trycker jag på knappen bakåt. Svänga. Och då ser ni att det är direkt det steget som jag gör. Och här märkte ni att det blir inte samma sak. För när jag svänger en gång dit så svänger den. Ja, det blir inte samma svänga riktigt i lärplattan som i appen. Här. Jag kan trycka kryss. Och det funkar ju inte. För att det är hela tiden den knapp jag trycker på. Det utför den. Jag vill då ha så som Bluebot gör. Att jag startar med go-knappen. Då går jag tillbaka. Och då är det det som heter explore mode. Det är nummer två. Här kan man step by step. Det var egentligen det vi gjorde. Vi ska gå på det som heter basic programming. Och har man då en karta så kan man välja att importera kartan. Man kan också ta kort på. Bara man har liksom de här 15 cm rutorna så kan man anpassa mönstret. Och så får man en karta som motsvarar den karta man har på riktigt. Men vi tar en blank karta. Jag behöver alltid börja med att flytta in min Bluebot på det här vita fältet. Annars står den i parkeringsrutan här. Och nu får jag då att jag kan trycka kommandorna. Och då ser ni uppe här så växer då programmeringskommandorna. Så tre fram, sväng, sväng. Och då liknar ju det de här korten. Precis. Och här brukar jag ju säga att vill man då gå över till appen. Sofia stod ju med korten och la korten från sig och uppåt. Vill man gå över till appen så skulle jag alltid säga börja med att göra samma sak som appen. Lägg då de här korten, nu ser ni mitt huvud där lite kanske. Träna barnen att läsa korten uppifrån och ner. För då kommer det bli på samma sätt som när ni sen kommer gå över till appen. Då påminner de om samma programmeringssätt. Så då lär man sig uppifrån och ner. Precis som appen här. Det fiffiga här det är ju att
om jag gjort något fel, om jag nog testar det programmet, så jag vet ju redan förrän jag kommer åka in i väggen här. Men vi kör go för sakens skull. Framåt. Framåt. Eller jag skulle vilja åka in i väggen, men jag har gjort en sväng för mycket. Och det skulle varit ett framåt istället. Istället för att trycka på kryss och radera allt som jag då behövt göra på den riktiga roboten, så kan jag ställa tillbaka den. Jag drar bort den här pilen och sen så trycker jag rätt pil. Så jag kan ändra om här i appen. Vilket gör det väldigt fiffigt att kunna, när man gjort ett fel, hela tiden debugga och göra om programmering. Så mitt mål är att den ska då komma till kanten här. Och vi testar. Så tre fram. Och sen så vill jag att den ska svänga. Och då ser ni också att pilen följer med roboten. Där. Så det är appens basic programmering. Sen pratade vi om spelifierat lärande. Och då har de gått tillbaka. Och då vill jag inte. Jag vill gå tillbaka till hemskärmen. På Explore Mode så kan jag ta lite mer svårare. Att jag kan lägga in loopar. Och så att den kan svänga i 45 graders vinklar. Och det kan vara fiffigt om man vill göra vinklar som är lite snävare. Annars är det 90 graders vinkel. Men jag kan också välja det som heter Challenge Mode. Och här kan jag då ta att man kan gå från A till B. Men jag kan också lägga in hinder. Och det tänkte jag att vi ska titta på. Man väljer svårighetsgrad och jag väljer nivå 1. Och då skulle jag ju säga att i det här fallet så har vi ingen matta att utgå ifrån. Men vill man göra det mer verkligt så kan man ju då faktiskt välja då att ha hinder som man placerar ut. Och här har vi alla möjliga olika hinder som vi faktiskt kan nyttja. Som man kan ställa ut. Så att man gör på samma sätt som kartan. Och nu ser vi inga rutnät, så därför kan jag förelägga in en matta även om vi inte ska ha det. Så vi går in på Challenge Mode. Obstacles. Och då kan man, ska vi se, kan vi lägga in en matta härifrån, Sofia? Kanske vi inte kan. Nej, det måste man välja från början. Ja. Men då kan jag i alla fall till exempel välja att försöka göra snarlikt som det här ser ut. Och sen så tänker jag att det är 1, 2, 3 upp, 1, 2 dit. Och då kanske det är den här målbågen som vi hade tidigare. Som motsvarar målet istället. Och på så sätt kan man ju också göra de här hindren som fysiska objekt. Och så ska jag lösa vägen, precis som det står i appen här. Och skulle jag gå in i ett hinder här så kommer den då säga ifrån. Så jag testar att svänga och gå fram. Och sen är det, då blir det i appen att vi krockar. Och vi krockar ju på riktigt också. Så då får jag börja om. Så då blir det lite det här med spelifierat lärande. Ja, så det är appens grundfunktioner. Ett tips är, ifall ni vill veta hur den funkar, ladda ner appen. Och nu väljer jag att stänga av Bluebotten. Och det är fiffigt att den funkar då. Utan att jag också då har Bluebotten. Så jag kan trycka kommandon här. Så nu har jag kopplat bort den. Och jag behöver säga att jag inte har kopplat den längre. Och så kan jag testa och köra utan Bluebotten. Bara testa i appen. Så det är också ett tips. Om man har bara en Bluebot. Men kanske 2-3 lärplattor. Så kan barnen göra kring lärplattan. Och sen kan man i tur och ordning koppla upp sig mot Bluebotten. Och testa det på riktigt. Mm. Smart. Sen vill jag bara tipsa om den som heter Bluebot Blocks. Sandra kan visa appen i storskärm. Och det här är för de lite äldre. Det är blockprogrammering. Principen är att du har som i Scratch. Att du har olika kontroller. Men du behöver ha den. När grön flagga klickas så ska Bluebot gå framåt. Det är fortfarande 15 cm. Den ska svänga kanske 45 grader. Eller 90 grader. Och här kan man då lägga in repetitioner. Så här kan jag lägga in att den ska svänga kanske 2 gånger 90 grader. Så det finns lite fler svårighetsfunktioner. Det går lättare att göra liksom matematiska loopar och sånt. Men återigen, det bygger på att du kanske då kan läsa vad som står i själva appen. Mm. Så Bluebots vanliga appen, Bluebot Blocks heter den lite svårare appen. Absolut. Båda gratis att ladda ner till Bluebot. Himla käckt. Mm. Nu vill vi att de ska snacka med varandra avslutningsvis. Ja, kanske vi har två saker avslutningsvis. Ja, yes, Och du kan väl kolla om det är några frågor så länge medan jag förbereder. Ja, det har jag kollat. Och det var någon som skrev att de inte kunde hitta pilarna. Och då har Sandra hjälpt er med länken där. Och längst ner på den sidan, där länken, Sandras länk där, så ska ni kunna scrolla er ner till dem. Ja. Kommer också en uppdaterad version alldeles snart. Ja, men precis. Under Bluebots, med den här nya som har 3 reglage, så finns det 2 stycken sensorer.
Det kan viktigt att tänka på då att man ska ha tre reglage ja, för att kunna det göra måste, det här. Så har du bara två reglage, då är den äldre varianten och då har du inte den här sensorn i funktionen. Men slår man på det då tredje reglaget så kommer den aktiveras. Och bara att vi sätter ner dem så här bredvid varandra så känner de av varandra med en till två ruters avstånd. Och då kommer de att trigga något typ av meddelande. Mm. Default är att den blinkar till och låter. Men go-knappen är lite fiffig. Precis, det här finns inget inspelat på. Nej, så här kan man då spela in. Här säger hej, men här kan man då, håller man in knappen. Hej, jag heter Rickard. Ska du spela in hej, jag heter Sofia? Hej, jag heter Sofia. Båda kryssar. Och jag ställer så, och du ställer också så. Och så ska vi få dem att hälsa på varandra. Jag tar ett fram. Jag tar också ett fram och så svänger jag. Ja. Och då tar jag ett fram till. Och då hälsar de på varandra. Så det är ett tips. På samma sätt funkar att spela in ljud på pilarna. Att du kan spela in framåt. Så varje gång jag trycker framåt. Och i programmeringen kommer den också då berätta vilket håll går. Höger, vänster, bak. Väldigt bra. Både för yngre barn och sen så barn som har någon form av synnedsättning. Ja. Som är hörande men kanske inte seende. Så är det här otroligt bra. Ja. Vi ska hinna med två saker för er. Kan man ändra språket i appen? Jag har engelska nu. Nej. Vi har eventuellt en översättning på gång. De har inte tryckt igenom den. Hur tar man bort det som är inspelat? Du håller in knappen. Kryss. I... Jag tror det är 5 sekunder. Och då är det nu, dubbelpip. Mm, nu ska så vi. Bara ett tryck i det här programmet. För nu säger den ju inte. Nej. Men långt tryck på kryss raderar ljudet. Mm. Men jag tänkte på att vi ska visa vår utomhusrobot. Och det kanske blir ett annat labb. Men den stora skillnaden på Bluebot och Rugged Robot som har samma typ av utförande är ju att det är snabbhet. Så jag tänkte visa att vi tar en liten tävling. Mm. Och då tar jag 1, 2 pilar framåt. Och så trycker vi go samtidigt. Ja, 1. Okej. Jag var för snabb. Okej, du var för snabb. 1, 2, 3. Så även fast den startar långsammare så ser ni, det är en jätteskillnad i snabbhet. Och den går lite längre. Så det här vill vi tipsa om för utomhusbruk till exempel. Yes. Eller om man vill ha en Bluebot fast någon som går lite snabbare. Eller är lite coolare. Ja. Så det var det. Sen vill jag då... Har vi någon fråga till? Vi har 2 minuter kvar. Mm. Och frågan har vi svarat på. Ja. Vi vill då bara tisa om en liten nyhet som kommer komma. Och den är inte lik Bluebot, men det är ju faktiskt en uppföljare till Bluebot. Ja, det är samma, företag som har skapat Bluebot. Och den här kanske är för de lite äldre barnen. Men jag vill ändå visa appen. Och här är samma sak igen. Vill man få en känsla av att ladda ner appen som heter Lottibot. Så vi visar appen. Och den här har vi också samma sak. Man ansluter via blåtand. Och jag måste starta den såklart. Där. Har den stora roboten Bluetooth-funktion? Ja, den har exakt samma app som Bluebot skulle jag säga. Fast den heter Rugged. Rugged Robot. Ja, så det är exakt samma. Så det har den. Lottibot. Visar du skärmen? Nej, då visar du Lottibot här. Den har då i sin app. Kan visa här på stora. Precis på samma sätt som Bluebot. Har att man kan lägga ihop och att den kan köra olika framåt grader. Men för de lite äldre barnen så istället för centimeter så jobbar vi här bara med att skriva in vilket värde. Så i det här fallet så är det då i millimeter. Så ska vi åka framåt 15 centimeter så är det 150 millimeter. Så det blir lite mer matematik. Den har också lite mer sensorer. Och framförallt att den kan rita olika, den kan rita en kvadrat sen från början. Och den har också då loopar. Men det som gör den lite speciell är att du kan ändra till nivå 2. Och då får du mer blockprogrammering och du kan använda de här olika avståndssensorerna. Ljussensorn, ljudsensor, temperatursensor och också om den är rörelse eller stannat. Och det man kan påverka då är lampor, ljud, tyvärr inga ögon. Men också en pennhållare. Så den här kommer vi jobba lite mer med. Men vi ville tisa lite om att det här är en nyhet som vi kommer visa upp. Desto mer under hösten. Ja.
Ja. Klockan är slagen 16 och vi är rätt möra efter mycket inspiration. Ja, hoppas vi fått med massa konkreta tips. Mm. Och som sagt, kika gärna på vår blogsida. Där har vi många av de tips vi haft, men också lite fler tror jag. Ja, vi har ju haft, om det inte är två labb, precis, med Bluebot tidigare. Så att det finns andra typer av uppgifter, tänkte jag säga, andra typer av övningar och tips där. Ja. Så att vi vill egentligen bara säga jättestort tack. Och nedan oss här så har ni vart ni hittar mer inspiration. Vår YouTube-kanal, våra hemsidor. På YouTube finns ju också hela den här hur man gör det här med sensorn och spelar in och sådär om man har missat det i ett klipp. Precis. Följ oss på sociala kanaler, där hittar ni ju alla nya labb. Det kommer massa spännande labb framöver. Ja. Lekolardagen är här i Stockholm om ni har vägarna förbi Stockholm och Bromma 19-20 september, så finns hela den här fantastiska ytan att tillgå. Och sen syns vi kanske på någon av mässorna eller liknande i höst eller efter nyår. Så kom fram och säg hej i så fall. Då blir vi jätteglada. Ja. Och skriv gärna en kommentar i chatten, och har ni några frågor så är vi kvar en stund i chatten och svarar på dem också. För det säger vi hej då. Tack för idag. Hej hej.